Okej, nu ska du välja antingen det här ägget eller det här ägget. Okej? Välj en av dem nu. Okej? Är du beredd nu? Nu ska vi se vad ni fick för någonting i vardera ägg. 1, 2, 3. Wow! Valde du bra ägget eller dåliga ägget? Skriv det ner i kommentarsfältet. Okej, vi ska se här. Fröken T tror att hon är så smart, okej? Hon ska överraska oss. Jag vet inte om hon tänker pranka oss eller vad det är, mina vänner. Men ni vet att jag jag kommer väl förberedd tillsammans med er. Okej, det är så som är säker. Jag ska nämligen försöka att pranka henne istället tillsammans med dig, mina vänner. Okej, jag kastade sprayen på henne. Det var inte särskilt bra, mina vänner. Okej, strätsamma. Vi ska nu försöka ta oss in här, för jag måste veta vart är den här överraskningen hon skulle överraska oss med först och främst. Okej, vi tar och äter upp den där. Eller dricker upp den, gör vi, mina vänner. Och nu ska jag försöka att komma in i hennes hus på ett eller annat sätt. Jag hoppas att jag är uppe. Oh, hon har inte låst. Skojar med mig? Och hon står där borta och nyser. Oh, hoppas att hon ser oss. Hoppas att hon ser oss. Oh, vänta, hon går in där borta. Bra, bra, bra. Det här är en jättebra start, mina vänner. Hon går dit och vi kan klart och tydligt se att här inne i köket. Vi ska bara öppna den och... Oh, här har vi överraskningarna. Det här är äggen, mina vänner. De här äggen som du valde i början av videon. Det gäller bara att välja rätt här nu. Vi ska se det. Kan man öppna den på något vis? Nej, det kan man inte. Jag skulle vilja veta vad som ligger där i. Hmm. Då skulle vi behöva någonting vass så att vi kan skära upp äggen med. Vad kan det vara, mina vänner? Det är ju ändå ett kök, så det borde ju finnas typ en kniv eller någonting här. Okej, okay, en kålrot eller... Ah! Oh, nej! Jag visste inte att de kunde komma runt här. Skojar du med mig? Oh, just det, mina vänner. Ni har väl inte glömt bort att jag och Jumma släppte vår alldeles egna bok som heter Jumi och Tommy i spelmässan händer. Det handlar om mig och Jumi som träffar spelmässan för första gången. Han försöker sätta dit oss på olika sätt, för han vill alla våra följare. Vi ska försöka stoppa spelmässan, men det går inte så bra. Men samtidigt går det bra, för vi kommer få hjälp av er. Det här är en bok som inte bara är en bok som man läser, utan man skulle också kunna säga att ni är med och hjälper oss genom att vrida och vända och lösa pussel och hoppa, hitta på massa roliga saker tillsammans med Jumi i boken. Så i reklam med pandai.se så kan ni hitta den här boken i bland annat pandai.se. Okej, vi provar en gång till. Let's go. Och den här gången ska jag vara lite mer försiktig. Jag lovar verkligen, jag lovar. Men vi ska istället se det här som en möjlighet, mina vänner, att göra någonting rätt från början. För nu vet vi vart de här äggen finns någonstans. Och jag vet att Miss T brukar gömma sina verktyg här alltså. Okej, och den där ska vi inte gå in i. Det är en sån här sax som man kan fastna i. Paint, okej, det kanske var en bra hav. Vi plockar upp den i alla fall. Där är vi lite mer läsk, den tar vi upp. För läsken gör att vi kommer få mer energi ifall vi får slut på energi, mina vänner. Behöver vi bensin? Jag tror inte vi behöver bensin. Vad är det här för någonting? Det där är... Den där skulle vi kunna använda kanske. Jag plockar upp den också i alla fall. Vi går sen upp övervåningen, tycker jag. Som ni kan se rakt ovanför mig så håller Miss T på och fifflar in i sitt lilla rum. I sitt sovrum, mina vänner. Okej, vi går in här. Okej, vi tar och stänger efter oss så att hon märker att vi är inne i hennes hus. Vi är i gymmet nu. Vi tar och glider hit. Och så snabbt som... Tortyrrummet? Jag visste inte ens att hon hade tortyrrum. Det här är inte Static Crate. Skojar du med mig? Vem torterar hon här inne? Det är så taskigt. Kolla. Kolla alla grejer som ligger här. Vi är fortfarande ute efter en... Vi är ute efter ett vast föremål. Så att vi kan... Så att vi kan öppna upp hennes ägg där. Kom ihåg det, mina vänner. Okej, låt oss se. Låt oss se vart det är någonstans. Jag hoppas att hon inte... Oh, vi springer in på hennes kontor. In på hennes kontor. Fort är den orangutang kan säga goddagens. Jag heter Tomo. Nej, orangutangen heter Tomo. Vad är det här för någonting? Är det där en penna? Oh, vänta nu! Det där är en skalpell! Betyder det, mina vänner? Okej, vi tar tejpen med, det verkar viktigt. Vi tar med de här grejerna och springer ner igen till den här överraskningen nere med ägget, okej? Och nu gäller det att vi smyger, mina vänner. Alltså, ni vet när man smyger och så knakar det lite grann. Lyssna nu, så här ska man smyga. Okej, vad håller du på med, Tommy, den lilla raggabajsare? Vi ska bara gå in här, okej. Vi ska ner igen. Vad håller jag på att göra här egentligen? Vi ska ju ner. Men jag vet fortfarande. Vänta nu. Hon är på undervåningen. Hon är på undervåningen, mina vänner. För jag är helt säker på att hon brukar sitta och kolla på tv. Det är undervåningen. Om inte jag helt minns, mina kör ungefär precis exakt under mig just nu. Okej, ska vi göra så här? Kan vi komma ner till köket via badrummet? Och sen går den här vägen kanske. Jag för mig det ska finnas en trappa ner någonstans. Åh nej, hon är på väg upp på trappan. Skojar du med mig? Vänta 13 sekunder här nu. Det här är inte bra. Det här är inte bra alls, mina vänner. Okej. Vi måste kolla här. Vart är hon någonstans? Jag hoppas hon är i närheten. Oh, hallå? Okej, hon är på väg in. Om hon går in där borta, då går jag in här.
Okej, det var så bra gjort. Nu måste vi springa fort ner för trappen. Och så ska du och jag tillsammans försöka förstöra hennes lilla present. Sen hon är uppe där vid Vanus. Det där var så bra gjort, mina vänner. Ni är jättegrymma på det här ju. Okej, hon står och lyssnar efter mig. Eller står hon och speglar sig? Kan vi inte stänga dörren? Åh, nej, vi kan inte stänga dörren. Vi ska se nu, om vi tar fram den här skalpellen. Och kan vi... Oh, vi lyckades! Vänta nu. Är det där en chokladversion av henne själv? Som hon har ställt in i ett ägg? Men det här ska vi försöka förstöra på något vis. Men hur gör vi det? Kan vi slänga målarfärg på den? Vi målar den, mina vänner. Det gick inte heller. Kan vi använda någonting annat? Jag är jätterädd att hon kommer nu. För vi har kommit rätt långt i den här rundan, tror jag. Är hon fortfarande på övervåningen? Jag tror det, va? Okej, vi ska kolla. Vad finns här borta? Finns någonting roligt här som vi kan använda oss av? Oh, vad är det där för någonting? Är det där? Jag vet inte vad det här är. Oh, det är slime! Kan det vara så, mina vänner, att vi ska slänga in slime här på chokladen? Tänk om det är så. Det hade varit så genialiskt. Okej, vi kollar här nu. Vi slänger på slime där. Oh. Det gick! Skojar du med mig? Den där är fylld med slime just nu. Men vi är inte färdiga än. Ska vi göra samma sak på de här kanske? Ska vi öppna upp dem, tror ni? Okej, vi måste hålla koll på vart den elaka läraren är någonstans. Där sitter de på nedvåningen eller uppvåningen? Jag tror på övervåningen, mina vänner. Så ni kan vara lugna. Ni behöver inte vara oroliga. Vad ska vi göra nu? Ska vi... vänta. Vi kanske ska tejpa för här. Är det det vi ska göra, mina vänner? Vi ska nog tejpa för. Och sen vet jag inte mer. Ska vi lämna det här nu? Jag vet inte vad vi ska göra nu. Och jag är jätterädd att de kommer. Kom inte ner nu, okej? Jag har fullt upp med att absolut inte pranka dig, lilla läraren. Nej, mina vänner. Det är exakt det vi håller på med. Man ser ju fortfarande i och för sig att jag har gjort någonting. Vänta. Vi ska måla! Jag är genialisk, mina vänner! Vi ska måla på igen! Nu syns inte att vi har prankat helt i slime där. Så nu springer jag ut härifrån. Jag hoppas att det här är det enda vi ska göra. Vi stänger dörren och så springer vi ut härifrån. Och förhoppningsvis kommer Miss T inte upptäcka det här förrän jag är långt härifrån. Okej, spring ut om du har ingen tid. Vänta, det är någonting som händer. Jag tror det kommer att fungera, mina vänner. Snälla, säg att det kommer att fungera. Säg att det kommer att fungera. Hon ska visa sin present nu, men det hon inte vet att vi har ju helt i slime i den. Okej. Där fick du! Så du fes, den gamla läraren. Räcker på någon och bra jobb, mina vänner.